Hej, jag ska inte visa er hur man gör musiken här, utan jag ska visa en gratistjänst på nätet som heter BandLab. Så häng med här. För att använda webbtjänsten så får du gå in på bandlab.com. Och där kan du antingen registrera det här på sign up eller logga in. Och jag loggar in då för att jag har redan ett konto. BandLab är uppbyggt som ett slags sociala medium. Du kan se andra användares musik som de vill dela med sig och du kan följa andra som gör musik. Och är det så att du vill liksom hålla det ganska privat så kan du ställa in det på inställningar senare. Men nu ska vi gå till den roliga biten och då klickar man här på den röda knappen där det står Create, vilket betyder skapa. Och här möts vi av flera olika alternativ för vad slags ljudspår vi vill börja med. För att allting är uppdelat som så att det är olika ljudspår och då kan du antingen ta och göra det som instrument. Och då är det att du använder tangentbordet eller musen eller något slags smidesynt för att göra musik genom artificiella instrument på datorn. Eller så kan du programmera ett trumkomp här via drum machine. Det går även att göra via instrument, så jag ska visa en variant av det. Sampler om du vill sampla musik någon annanstans ifrån. Voice och mic om du vill sjunga eller prata in någonting. Och sen kan du här på gitarr och bass koppla in en gitarr eller en bas och använda själva programmet som en förstärkare så att du ställer in effekter eller distar eller något sånt där på gitarren eller basen. Och här på import audio, MIDI, så kan du importera olika grejer. Och sen här BandLab Sounds, där finns det som en ljudbank som BandLab låter den använda. Men det ska jag visa lite senare. Men vi börjar här med att klicka på Instruments. Och här möts vi nu av den virtuella studion, kan man säga. Det är här vi skapar musiken. Och man skapar musiken då från vänster till höger. Och här ser man musiken uppdelad i takter. Här har gått en takt, två takter, tre takter. Och här är själva tidslinjen som visar vart du är i projektet, vart du spelar ifrån. Så om jag trycker på Space så börjar jag spela. Nu har jag ingen musik än lagd än, men... Och sen säger han, men nu vill jag backa bak kanten, dra bak den eller så klickar jag här på knappen. Här är play då. Den här röda knappen är där man spelar in. Här är själva längden i sekunder. 120 bpm, det bestämmer beats per minute, alltså så här slag per minut. Det är tempot i själva låten, eller hastigheten. Och här är takten 4-4, det är fyra taktslag per takt. Och det är liksom standard i västerländsk musik, så jag behåller det. Här kan du slå på en metronom. Om man vill ha att det är såhär tick, tuk, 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 tick, tuk, tuk, tuk. Och här nere är själva instrumentet vi använder just nu. Jag kan se här. Här spelar in vad jag vill ha. Och här i fliken till vänster, då kan du bestämma vad du vill ha för någonting. Och jag tänkte att jag ska börja med att göra ett trumkomp. Och då byter jag ut det här pianot till någonting annat. Jag här klickar på instrument. Och så går jag på drums som betyder trummor, drumpads. Och så i det här fallet tar jag Electropop Kit. Du ser, här har det förvandlats nu till någonting annat. Nu är det inte piano längre, utan nu är det olika symboler för delar av ett trumset. Så om jag klickar på O så är det som en stängd hi-hat. Trycker jag på 9 är det en öppen hi-hat. Så kan jag annars klicka med musen. Vissa är så duktiga så att de kan liksom spela ett trumkomp direkt genom att trycka på spela in och sen så sitter de med tangentbordet och trummar. Men jag ska visa ett annat sätt, för jag är inte så duktig på trummor, utan jag ska visa hur man kan rita upp ett trumkomp på egen hand. För att göra det, dubbelklickar jag här på det här spåret. Nu skapades fyra takter med musik här, och här nere ändrades det. Sen här att det står MIDI Editor. Här kan jag börja rita upp hur musiken ska spela. Vill jag se instrumentet igen, klicka på Instruments. Men jag håller mig på MIDI Editor och har den här markerad för att visa att det är det här spåret jag vill sitta och programmera på nu. Då kan jag ju se hur allting är uppbyggt här. Och jag gör ett väldigt klassiskt eller enkelt komp här. Du ser här en. Där en, två, tre, fyra. Så att det går en, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. Det är själva fyrtakten. Så här är fyra. Och sen så blir det två. Börja om. Då har det gått en takt. Jag gör så att jag sätter ut bastrumman på varje takt. Kan vi lyssna hur det låter. Det är lite tråkigt. Vi sätter igång här att det slår på två gånger per takt. Så jag sätter dem i mitten här på tredje
taktslaget i en takt. Så drar jag tillbaks markören här för att lyssna. Jag livar upp det lite med lite taktslag här. Så, ska jag höra det här låter. Så, jag lägger in lite. Jag lägger in lite taktslag, eller lite virvel här också i mitten. Så ska vi se. Här. Så, det där får duga. Nu ska jag spara det här projektet. Vi döper den till instruktionsvideo. Så. Och om du tycker nu att något slag låter, alltså att det låter lite för mekaniskt här, så kan du gå in här på velocity för att ändra lite taktslag, liksom kraften i själva slagen. Så att de här dubbelbastrummeslagen gör jag lite svagare. För att när en människa trummar, då trummar man ju inte exakt lika hårt hela tiden. Så att det är bra att liksom få lite olika tryck på de olika ljuden som kommer. Och sen om jag tycker att de här trummorna är lite för kraftiga, då kan man ju dra ner själva volymen här för just det här spåret. Och nu har vi gjort en trumtakt. Du tänker kanske så här, men det här är ju jättekort. Det är ju bara 7 sekunder långt. Men då finns det en fiffig grej här. Om du tar uppe här i högra hörnet på den här pilen som nästan biter sig själv i svansen, då kan du dra där för att loopa det hela. Så om jag drar den till, jag vill ha en där, jag vill ha en 16 takter. Så, nu har den loopats, det kan du se här nere. Och om du vill korta ner klippet på något vis så att du känner att nej, men jag vill bara ha 2 takter. Då tar du pilen som är nere i högra hörnet, så drar du den åt olika håll. Så kortar du ner, om du ser här nere så ser du att du kortar ner själva klippet. Men jag vill att det ska vara 4 takter långt, så jag behåller det där. Nu är trumkompet gjort. Jag döper den här till trummor. Då vill jag ha någonting mer, då vill jag ha en gitarrslinga. Jag har ingen gitarr som jag kan koppla in. Men jag kan använda BandLabs egna ljud för att få till någonting. Så då gör du så att du klickar på Add Track. Och nu går jag till BandLab Sounds. Här har du lite olika ljud du kan använda. Här hör du exempel. Men jag går in här på Loops. För då kommer du hitta massor olika grejer. Det är bara att välja och vraka här vad du vill ha. Alla de här ljuden är gratis, du får använda dem hur du vill. Det som är viktigt att tänka på är att försöka hitta ljudklipp som är i samma hastighet som det du själv har. Så om vi tar här, i det här fallet har vi 120. Då vill jag ha någonting som är 120. Söker på 120 här. Så söker runt här lite grann. Och jag skippar dem där det står drum eller snare eller percussion. Jag vill ha någonting som är mer som en synt. Det där låter trevligt. Vi lägger in den här. Vi ska se här hur det här låter. Så. Jag tänker att det är lite väl långt trumman innan den här kommer igång. Så. Det låter bra. Trummen är lite stark, så jag drar ner dem. Här kan du fortsätta bygga på med olika ljud som du vill ha med. Du kan lägga till mer trummor eller slag eller synt eller någon liten bit. Om jag känner att den här är kanske lite lång. Oj, det här är en väldigt lång synt. Då kan jag ta tag här, korta ner den. Dra tillbaka. Tänker jag, ja, men den får vara
fyra takter lång den med. Men så loopar den här. Så. Och du kan ju låta den spela hur du vill. Men de här ljuden, det heter loopar för att man kan loopa dem så att säga. Att du kan spela den om och om igen och det funkar ändå. Man kan testa och se vart man vill att loopen ska börja om. Det är liksom, du får dra här och testa det fram. Det lät ju sådär. Testa det här istället. Om du tycker någonting är galet, då kan du bara ta Ctrl-Z eller Command-Z för att ångra det du har gjort. Så här kan du fortsätta bygga upp, men nu ska jag bara visa en till instrumentgrej och sen hur du kan spela in din röst. Klicka på Add Track. Ta Instruments igen. Stänger den. Här klickar jag på Instruments nere i hörnet för att få upp det här instrumentet. Sätter jag piano. Ska vi se här. Spela lite på tangentbordet. Ja. Och om du vill höja så att du går längre upp på pianot kan du klicka här på plusset så hoppar upp en oktav något. Vi håller oss här. Men vi tar en annan piano. Vi tar någon synt här. Här. Wailer synth. Det är spännande. Ja, här blir spännande. Vi testar den. Och nu gör vi så här den här gången att jag spelar låten. Och sen så spelar jag bara med tangentbordet allt eftersom för att se vad det blir. Här råkade jag göra galet på slutet så det vill jag ta bort. Då drar jag här i högra hörnet här nere. Så drar jag så. Här tycker jag funkar. Den här biten vill jag behålla. Så. Nu ska vi se. Nu ska jag göra en grej till och det är att spela in min röst. Tänkte att jag besparar er min sång. Så jag gör bara ett litet utrop här som vi kan använda i låten. Kanske något som har med Lasse-Maj att göra. Se här ser du hur min röst syns. Ska vi se här. Voice mic. Jag vill börja från början. Och sen så kör vi start recording. Räkna ner. Errols. 2021. Errols. 2021. Lasse Maja. Ska vi lyssna här hur det här blev då? Errols. 2021. Errols. 2021. Lasse Maja. Så. Nu är jag väldigt nöjd med min låt. Då gäller bara att spara ner den här. Du kan gå in och ändra här sen, du kan dra, flytta om saker, gör precis vad du vill. Men om jag känner, nej men den här låten är perfekt, nu ska den vara på det här viset. Går jag till File, Download, Mixdown As. Här kan du klicka på lite olika, om du vill ha lägre kvalitet och en lite mindre fil, då tar du Medium Quality. Men om du vill ha en Highest Quality MP3, då kan du ta här den. WAV är ännu större, men jag köper MP3 för det funkar typ överallt. Så klickar jag på download. Sparar jag ner den filen. Så. Nu har jag sparat ner min låt. Och det här är ett exempel på hur du kan göra musik i BandLab. Och det kanske ser avancerat ut från början, men det är inte det. Utan testa det fram och bara känn efter. Och du kan göra musik i en mycket enklare app än det här. Eller du kan göra musik i en mycket mer avancerad app än det här. Du bestämmer själv. Det enda du måste tänka på är att du inte kan ta musik som någon annan har gjort.
utan du måste göra egen musik. Bandlabs ljud som jag visade, de kan man använda för de ingår i programmet. Men bara kör och gå lös. Du kan ändra här, du kan fippla och dona hur mycket du vill, dra i saker, ändra hastighet. Du bestämmer själv hur det ska låta och ingen kan säga om det är bra eller dåligt. Kör hårt, lycka till!